Hej, idag ska jag göra unboxing på gräddfil svenska lantchips original. Gräddfil, och så här ser det ut på baksidan. Den är lite blöt för jag har varit ute i regnet. Ja, ni vet hur det är i Göteborg. Nu gör jag unboxing. Jag ska ta upp ett chips. Så här ser chipset ut. Ska smaka. Gott. God smak. Ja. I betyg så får det av 5. Jag får bra betyg. Godkänt betyg. Rekommenderar. Och de står också så här ser ut på baksidan. Han som gjort den är Mikael Hansen. Mikael Hansen. Då det. Like och prenumerera och köp svenska lantchips. Gräddfil.